varmt välkomna även ni som precis är på väg in. Det finns lite enkelt fika att ta sig där. Gratis, sagen till ära. Varmt välkomna till debatt här på Café Mumbrik. Jätteroligt att se så många här. Jag heter Johannes Widlund och jag kommer vara moderator här idag. Men vi ska börja med att få en liten bakgrund till hur den här debatten kom till och med som är arrangör. Så jag lämnar mycket till Ronny. Ja, så trevligt att se så många samlade här ikväll. Och mitt namn är Ron Almroth och jag är initiativtagare och direktör för ett forum som heter Svenska Politiksällskapet. Och det är ett Facebookforum som har närmare 700 medlemmar nu, där vi tillsammans talar med varandra om hur vi som kristna då kan svara på invändningar mot vår kristna tro. Och vi har i huvudsak tre målsättningar. Det är att styrka de som är apologeter redan och forma dem. Och sen också vara med och väcka upp en ny generation kristna apologeter i vårt land. Och bakgrunden till den här debatten var att jag och Mikael, vi möttes i Stockholm, centrala Stockholm, i april var det var. På en bar av alla ställen också. Där vi gjorde en poddintervju med mig och mitt arbete med SAS. Och då så tog jag upp med Mikael att jag skulle väl gärna vilja arrangera en debatt med Mikael. Och han föreslog då att han ville gärna tacka Anders till debatt. Så jag tog kontakt med Anders och både jag och Anders var väldigt glad att vi kunde bli av med den här debatten. Och det här är då ett samarbete som vi nu har här, jag och Mikael, utifrån Mosaikkyrkan här. Så att Svenska Politiksällskapet har den här debatten tillsammans med Mosaik. Och vi är väldigt glada att det är så många som vill vara här och lyssna. Och jag ser verkligen fram emot att lyssna till Anders. För själv är jag kristen och vet ju ungefär vad Mikael kommer att säga. Så det blir väldigt intressant att lyssna på vad vår opponent här har att säga. Det var väldigt kort vem jag är och vilka SAS är. Vi är många medlemmar från Uppsala här som har samlats ikväll. Och det är väldigt intressant att se både nya ansikten och bekanta här. Så jag ser verkligen fram emot en intressant debatt här ikväll. Tack för mig. Ja, tack till Ronny. Jag gör det så här. Som sagt så heter jag Johannes och jag pluggar till vardags miljökommunikation, en master i miljökommunikation ute på SLU här i Uppsala. Men för ett par år sedan så började mitt intresse även för den här typen av frågor, filosofi om Guds existens och fri vilja och moral och så vidare. Och för transparens och för att inte försöka dölja någonting så är jag också kristen och troende och känner det väl Mikael sedan tidigare. Men jag ska göra mitt yttersta för att det inte ska påverka hur objektivt jag sköter det här modererandet. Jag hämtar inspiration från en sliten amerikansk klyscha som säger "The government that governs least governs best", och det är nog min filosofi kring det här med att moderera debatter också när det är så här trevliga kombatanter som ska mötas. Jag kommer hålla mig så mycket i bakgrunden som möjligt. Men nog om mig. Den första debattören idag är Mikael Klenholm. Han arbetar just nu i Örebro som kommunikatör på Evangeliska Frikyrkan. Heter det så? Evangeliska EFK. Exakt. Jag är till och med medlem i den rörelsen. Det finns så många som börjar på E samfund. Han har examen i fred och utvecklingsstudier samt teologi. Är talare, författare. Han bland annat skrivit en bok om kristen tro och migration som heter Jesus och också flykting. Driver en av Sveriges kristna bloggar, Hela Pingsten. Och en ökande andel av inläggen där berör ju också just sådana här ämnen som apologetik och filosofi. Och Mikael är också med i Svenska Apologetiksällskapet som de precis har pratat om. Så stort tack Mikael för att du är här och debatterar. Och den andra debattören ikväll är Anders Hesselbom. Arbetar som datorprogrammerare och varit en del av skeptikerrörelsen i ungefär
10 år. Var med och drog igång Skeptikerpodden som vunnit svenska podcastpriset 2 gånger. Sändes på Radio 1 i Stockholm. Och idag skriver du åt Bright, ett debattmagasin mot religion, religionsskeptiskt, och är ordförande för humanisterna i Örebro. Medlem i vetenskap och folkbildning och bisittare i podcasten Radio Howdy, till och med. Varmt välkommen även du. Och temat idag är ju då: behöver vi Gud för att vara goda? Jag ska bara kort gå igenom hur vi planerar att lägga upp den här debatten, och sen så kommer jag släppa lös Mikael för ett första anförande. Men Mikael kommer som sagt dra igång. Han får en kvart på sig. Jag kommer hålla tiden där. Vi kommer vara ganska strikta med att vi håller oss inom ramarna. Så jag kommer ge en liten heads up när det är 2 minuter kvar, så har ni chans att runda av. Sen så kommer Anders ha sitt inledningsanförande. Sen så är det dags för Mikael att svara på det. Då får han 10 minuter. Anders svarar i sin tur 10 minuter. Sen är det 5 minuter, 5 minuter. Sen därefter så har vi 30 minuter avsatta för frågor, eller däromkring. Det beror lite på vart vi landar. Så när ni sitter här och lyssnar, så klurera på saker som var oklara eller som ni har funderat på sen tidigare, som ni skulle vilja fråga debattörerna. Och försök då hålla er så koncisa som möjligt, så kommer vi få en fin frågestund också. Och sen så rundar vi av den här kvällen. Och jag tror inte att jag har så mycket mer att säga, utan jag välkomnar Mikael fram. Ja, det är fantastiskt roligt att det här blir av. Jag är både glad och lite nervös. Det är första gången som jag är med i en sån här debatt. Men jag har verkligen sett fram emot det rätt så länge. Så tack för att du kunde ställa upp, Anders, och tack för att ni har kommit. Jag är aktivist. Jag har i flera år engagerat mig för fred och rättvisa, flyktingars rättigheter som Johannes nämnde, miljö och annat. Och jag är fullt medveten om att i min kamp för att utbreda mänskliga rättigheter och göra världen till en bättre plats, så är det ju många som inte tror på Gud som hjälps åt. Så man behöver inte tro på Gud för att göra handlingar som jag och många med mig uppfattar som goda. Det är inte det jag kommer argumentera mot i kvällens debatt. Utan när jag läser frågan för debatten, behöver vi Gud för att vara goda, så tänker jag ett snäpp djupare. Hur vet vi vad det goda är? Hur vet vi vad som är gott? Och hur kan vi veta det utan att föra in Gud i ekvationen? Så det är vad mitt inledningsanförande kommer handla om. Tyngdpunkten på debattfrågan för mig, alltså på goda. Hur vet vi vad som är gott? Och jag har tänkt i det här första anförandet att försvara 3 stycken teser. Och håll i er, för nu blir det lite tråkiga och svåra ord. Men jag kommer försöka förklara dem så gott jag kan. Den första tesen eller idén som jag kommer försvara, det är: om Gud inte finns, så kan inte moralisk värderealism vara sann. Och jag kommer komma tillbaka till vad moralisk värderealism betyder. Den andra tesen är helt enkelt motsatsen. Om Gud finns, så kan moralisk värderealism vara sann. Och den tredje tesen, lite mer invecklad, den lyder: den som förespråkar eller kritiserar moraliska idéer anser att moralisk värderealism är sann. Ni ser ut som frågetecken, många av er. Men jag kommer att förklara det här. Först och främst, moral handlar om rätt och fel, gott och ont, hur människor bör agera. Inte bara hur de faktiskt agerar, utan hur vi bör agera för att göra rätt, för att göra gott. Och det här med moralisk värderealism, det är helt enkelt idén att det finns moraliska sanningar, det finns moraliska fakta. Så jag argumenterar för att om Gud inte finns, då kan det inte finnas moraliska sanningar eller fakta. Då så går det inte att avgöra
vad som faktiskt är sant när det gäller moraliska idéer. Men jag menar att om Gud finns så kan det vara sant med moraliska fakta. Och jag menar också att den som förespråkar eller kritiserar moraliska idéer, den som säger det här är gott eller det där är fel, den utgår i praktiken från att det finns moraliska fakta. Och värderealism är en term som används inom etik och det akademiska studiet av moral idag. Idén att moraliska utsagor är genuina påståenden om faktaförhållanden, står det på Wikipedia. Eller som jag brukar uttrycka det: en värderealist anser att moraliska fakta existerar och att vi har en plikt att följa dem. Så låt mig nu börja med att gå in på varför jag anser att detta inte kan finnas om Gud inte finns. Om värderealism är sann, alltså om det finns moraliska fakta eller moraliska sanningar, så finns det på något sätt icke-mänskliga tankar som har auktoritet över oss. Varför då? Jo, jag tror det är oundvikligt så att moraliska fakta är tankar. Om vi tar till exempel ett moraliskt påstående som väldigt många anser är sant: alla människor har lika värde. Då är ju det en tanke i våra sinnen. Och om det enbart är det, om det enbart är en mänsklig idé, som det dessutom finns några människor som inte alls håller med om och ganska passionerat argumenterar emot, så räcker det inte för att säga att det här är ett faktum, det här är sant. Tänk er att en civilisation vinner ett världskrig som är övertygad om att alla människor inte är lika värda och som utrotar eller förtrycker vissa människor. Och säger att den civilisationen erövrar hela jorden och dödar eller övertygar alla som tycker annorlunda om att deras perspektiv, omänskliga rättigheter, är sant. Om värderealism är sann, om det stämmer det här att det finns moraliska fakta, då kan det fortfarande vara så att alla människor är faktiskt lika mycket värda, även om hela mänskligheten skulle tycka annorlunda. Det är vad som ligger i begreppet värderealism. Det kallas ibland också för objektiv moral. Och det menar jag är en idé, en tanke. Och det behövs någon som tänker denna tanke. En tanke kan inte bara vara inskriven i en asteroid som åker runt någonstans i universum, utan det behövs en tänkare för att det ska finnas. Och det behöver vara en tanke som har auktoritet över oss, som faktiskt kan säga att våra tankar kring moral kan vara rätt eller fel. Och om det är så att Gud inte finns, då har vi skurit bort från vår världsbild något som väldigt tacksam hade utgjort en sån auktoritativ moralisk tänkare. Nu uttalar jag auktoritativ fel, jag vet inte som jag uttalar det. Men en moralisk tänkare som har auktoritet över oss. Mitt nästa argument är att om värderealism är sant, så är moraliska fakta anpassade efter oss. Så det finns ett sätt som vissa människor som inte tror på Gud ändå motiverar värderealism, och det är att hänvisa till moralisk platonism. Idén att det finns en idévärld som är oberoende av den fysiska världen. Och här kan påståenden som alla människor är lika värda och feminism är bra och det är dåligt att utrota djur och sånt där, det kan sväva runt i den här idévärlden och på så sätt vara det sätt som moraliska fakta existerar, även om människor tycker annorlunda. Men här tycker jag att sannolikheten är väldigt låg att idéer i den här platonska idévärlden är anpassade efter oss, om det inte finns någon gud. Det är egentligen ganska låg sannolikhet att om en sån här idévärld existerade, att den skulle ens vara begriplig för oss. För vanligtvis utifrån världsbilden att Gud inte finns, så brukar man hävda att det inte finns någon plan med mänskligheten. Det finns inget syfte med att just vi kom hit, och därför så är det inte så sannolikt att de här moraliska fakterna är anpassade efter oss. Och sen så menar ju de som är värderealister, inklusive jag själv, att vi faktiskt har kunskap om åtminstone vissa moraliska fakta.
Så inte nog med att idén om alla människors lika värde är sann, vi har dessutom fått reda på det på något vis. Och det ger också en utmaning till den som inte tror att det finns någon gud. Hur kan det vara så att det här faktumet, den här sanningen, inte bara existerar oberoende av den fysiska världen, utan att vi dessutom fick reda på dess existens? Och avslutningsvis så menar vi allt för ofta, som inte alltid, att vi har en plikt att följa och främja moraliska fakta. Så om man anser att det är sant att alla människor är lika värde, då kritiserar vi dem som inte tycker det, och vi försöker främja den idén, försöker agera utifrån det och behandla alla människor likadant. Så utifrån de här fyra argumenten så tycker jag att om Gud inte finns så kan inte moralisk värderelism vara sann. Och sen när det kommer till motsatsen då, att om Gud finns så kan moralisk värderelism vara sant, så vill jag för det första nämna det jag precis har sagt. Allt det som är argument för att en värld där Gud inte finns, inte kan vara en värld där det finns moraliska fakta, det är ju också argument för motsatsen. Därtill så är Gud, enligt de monoteistiska religionerna som, ska man säga, myntade begreppet, per definition moraliskt fullkomlig. Och det kan kanske uppfattas lite som lite kontroversiellt av människor som inte tror på Gud. Vad ger människor rätt att bara liksom hitta på hur Gud ska vara? Men jag tror det är viktigt att när vi använder det här teologiska begreppet Gud, att beakta vad som menas med det. Dessutom så är Gud enligt de allra flesta definitioner inte bara en allsmäktig varelse, utan dessutom en allsmäktig varelse värdig tillbedjan. Och som sådan så är det väldigt svårt att komma runt att det skulle vara en moraliskt perfekt varelse. Om man talar om en allsmäktig varelse som inte är värdig tillbedjan, då kan det knappast beskrivas som Gud, då är det något annat som man talar om. Och sedan så finns ingen anledning till att inte placera det Platon kallar för det goda i Gud. Och här är vi tillbaka i det här med idévärlden. Om man tänker sig att moraliska fakta kan finnas i en idévärld, så brukar man ibland hävda att det kan ju inte vara grundat i Gud, därför att Gud är också ett subjekt. Gud har också åsikter. Och Gud måste titta på det här moraliskt sanna för att kunna ge bud om vad som är gott till människorna. Och jag tänkte illustrera detta med lite figurer. Så här har vi människor från olika religioner och länder. Och de är inte helt överens om vad som är sant. En civilisation kanske bedriver människooffer. En annan civilisation anser att kast finns och att människor är olika på grund av det. Så de bråkar. Och jag hävdar att om Gud finns, vilket symboliseras av det här molnet, kan Gud säga, du har fel, du har rätt, du har rätt, du har fel. Och tala om facit, så att säga. Moraliska fakta. Och det finns en hel del som inte tror på Gud som menar att detta inte funkar. Att Gud också måste titta på vad som är gott här borta för att kunna kommunicera det till människor. Och det blir lite problematiskt för någon som tror på Gud utifrån att Gud är det maximala i verkligheten, att det, Gud är liksom den högste. Att han skulle vara tvungen att titta på något annat för att avgöra vad som gott är teologiskt problematiskt. Och man sätter frågetecken, tycker jag, om det verkligen är Gud man pratar om eller något annat. Men jag menar att det inte finns några problem med att ta det här goda i Gud istället. Att Gud behöver inte titta på något externt just på grund av att ett ensamt goda här ute drabbas av de problem som jag inledde med. Om det är tankar, vem tänker dem? Hur får vi reda på det? Hur har det någon auktoritet över oss? Hur är det anpassat efter oss om det inte är i Gud som detta goda finns? Och nu rinner tiden ut, men låt mig för det tredje gå in på den sista tesen, som egentligen inte behövs för att hamra hem min poäng om att vi behöver Gud för att veta vad som är gott. Men vi får ett trevligt litet gott bevis om vi dessutom kan visa att moralisk värderelism är sann, att det finns moraliska fakta.
ett sånt gudsbevis skulle kunna se ut så här. Första premissen, om Gud inte finns kan inte moraliska fakta finnas. Moraliska fakta finns, och alltså finns Gud. Och det finns en hel del som hävdar att det finns ju inga bevis för moraliska fakta eller värderealism. Varför ska man anse att något sådant finns? Och det jag argumenterar för är att, nu ska jag inte se igen, att när vi kritiserar eller förespråkar moraliska idéer så utgår vi i praktiken från att värderealism är sant. Och jag skulle vilja illustrera det med Johannes som ni såg här. Så antingen så finns Johannes på riktigt, eller så är det något vi bara tycker. Det är något som bara finns i våra huvuden. Och det utgör lite skillnaden mellan Johannesrealism och icke-Johannesrealism. Antingen finns han eller så finns han inte. Och låt oss säga att jag inser eller blir övertygad om att Johannes bara finns i mitt huvud. Jag blir plötsligt övertygad om att Johannes existerar bara subjektivt. Johannesrealism är falskt. Det finns inget faktum som heter Johannes, utan det är bara i mitt huvud. Och det kan jag ju anse. Det är jag fri att tycka. Men det blir märkligt om jag sedan agerar på ett sätt som förutsätter att Johannes finns. Om jag till exempel blir väldigt sur på min mamma för att hon inte har bjudit Johannes på kladdkakan när jag fick det. Alltså, något sånt kan jag egentligen inte göra om jag ska vara rationell, om jag är övertygad om att Johannes bara finns i min hjärna. Och på samma sätt, om jag är övertygad om att moraliska fakta finns inte, värderealism är falsk, och sen pratar om hur viktigt det är att vara feminist, eller hur viktigt det är att kämpa för klimatförändringar eller inte ska förstöra planeten, då agerar jag lite mot mig själv. När jag både förespråkar och kritiserar moraliska idéer så utgår jag från att de faktiskt stämmer. Även om jag kanske inte anser att jag har all moralisk kunskap, så tror jag att de allra flesta av oss i praktiken anser att det finns moraliska sanningar och att vi har upptäckt dem på något vis. Om det är via intuition eller om det är på något sätt som vi lärt oss eller uppenbarelse, vad som helst. På något sätt så har vi kunskap om vad vi bör göra som människor. Och då är vi redan värderealister. Och utifrån det jag sagt så tycker jag att en sån inställning stämmer väl överens med idén om att Gud finns, medan vi får välja problem om vi anser att Gud inte finns. Tack så mycket. Tack så mycket Mikael. Då är det dags för Anders att köra sina första 15 minuter. Tackar. Vill du ha den där eller hålla? Ja, jag vill jättegärna ha den på stativet. Ja. Den kan du nästan släcka nu. Ja. Mikael, hur släcker vi den på något smidigt sätt? Den skulle jag tro. Nej, släck. Lycka på. Ja, du har inget. Nej, nu är det lite. Så. Och tack så mycket Mikael, och tack så mycket till Ronny som bjöd hit mig och till Svenska Apologetiksällskapet för att vi har den här intressanta debatten. Och att jag blev inbjuden då att få egentligen bära naturalismens fana så högt jag är förmögen att göra det. Och min utgångspunkt är ju för det första att Gud inte finns på riktigt, och jag måste ju också säga att vissa av de saker som jag påstår nu, som jag ska försöka belägga också, kommer säkerligen Mikael då att hålla med mig om. Eftersom Mikael uppenbarligen inte anser att man behöver tro på Gud för att vara god. Vilket är mycket glädjande för oss humanister. Så för att jag ska kunna angripa den här frågan så måste jag ju på något sätt kanske ge Mikael liksom frågan om att Gud finns gratis för att sen kunna förhålla mig till det. Men för min del så känns det som att anledningen till att vi diskuterar just Gud handlar ju inte om hur någonting egentligen är, utan om vad Mikael Grenholm tror. Och vad man tror påverkar inte hur saker och ting är. Och skulle vi då behöva ha, skulle jag träda in i den rollen, så skulle jag på något sätt inte respektera Mikaels fulla potential, och jag skulle dessutom argumentera mot en fråga som enligt min egen världsbild inte kan vara sann.
Så vi delar inte premissen för föreställningen, men däremot så ska jag försöka få er att tycka att jag har rätt. Och när det är 2 minuter kvar, nu är det inte säkert att jag använder hela tiden, men är det 10 sekunder kvar så får du jättegärna säga till också, för då kan jag nämligen avsluta. Såvida nu inte Gud i det här sammanhanget för sakens skull reduceras till en idé, alltså måste man tro att Gud finns för att kunna föra den här argumentationen. Vi behöver ju inte tro att Gud finns för att vara goda, det är Mikael och jag överens om. Och givet då att Gud finns så måste vi förhålla oss till att det varje dag dör 10 000-tals barn runt om i världen. Plågsamma dödar. Och många av de här barnen har kristna föräldrar som förgäves ber till Gud om deras barns väl. En Gud som låter det här fortgå är ju inte allsmäktig och alltigenom god. Den är antingen ointresserad eller inkompetent. Det är ju det som utmärker den Gud som vi har sett spår av i religiösa texter. Och om Bibeln har någonting att säga till om det här, så är det väl snarare så att Gud inte verkar vara speciellt intresserad av att göra någonting åt saken. Och för att göra saken värre, så många av de här barnen som dör i förtid kommer ju spendera en evighet i helvetet på grund av att de under sin korta tid på jorden bad till fel Gud. Barnen rår inte för vilken religion de föds till. Men himlen är endast öppen till de som ber till rätt Gud. Och kristendomen tror sig kunna säkerställa mitt välstånd för all framtid. Genom tillträde till himlen och skydd från helvetet. Men det ställs ju vissa krav. Man måste tro på Gud och bara på Gud. Och om man tror på Gud så borde man kunna tänka att det är Gud som har skapat reglerna som måste följas. Vilket innefattar bud och du ska inga andra gudar hava jämte mig. Gud är alltså upphovsman till det regelsystem som förpassar miljarder av människor till helvetet. På grund av faktorer som de inte rår för. Någon kanske är skeptiker och oförmögen att tro på sånt som inte stöds av fungerande evidens. Någon annan kanske hade föräldrar som introducerade barnet till fel religion. Samtidigt, en massmördare som konverterar på dödsbädden är välkommen till en evighet i himlen. Medan människor som tvärtom är genuint goda, de får ett evigt straff. Så frågan är ju om gudstro och moral överhuvudtaget är kompatibelt. Det som jag har sett av kristendomen har definitivt ingenting med god moral att göra. Christopher Hitchens formulerade en utmaning. Nämn den goda gärning som en teist, alltså till exempel en kristen, kan begå eller är kapabel att gå som inte en ateist är kapabel att begå. Jag skulle nog säga att mer sekulära och mer humanistiska samhällen är generellt sett mer välfungerande och mer goda samhällen. Sekulär humanister gör dessutom rätt, gör det som goda ting av rätt skäl. Det vill säga för att man genuint bryr sig om sina medmänniskor, inte för att man vill passa upp på en bevakande gud. Men skulle frågan istället vara att nämna den onda gärning som en teist, en kristen, en troende är kapabel att begå som inte en ateist kan begå, då blir ju huvudet genast fullt med tankar. Många tänker nog på World Trade Center eller på prickskytte på abortläkare eller på vad som helst. Så för en god människa att begå onda gärningar så krävs religion. Och kristendomen själv vilar ju på en tveksam moralisk grund. Båda testamenten är fullproppade med omoral och med illgärningar. Och som ett argument emot att det finns en objektiv moral så blev det ju faktiskt lite bättre i andra testamentet. Och det andra testamentet, det nya testamentet, vilar ju på en berättelse om en gud som blidkar sin ilska på folket genom att skenoffra sin son. Och tack och lov så kommer ju den som idag vill offra sin son att betraktas med viss skepsis. Så utvecklingen går ju tack och lov framåt.
Och idag finns det alltså ungefär 400 miljoner anhängare av någon naturreligion. 500 miljoner buddhister. Över 1 miljard hinduer. Och över 1 miljard ateister. Om någon av dessa är att betrakta som god, då har ju Mikael rätt i att man kan konstatera att man åtminstone inte behöver tro på Gud för att vara god. Men frågan då som Mikael väcker är, kanske det ändå är så att det krävs att det finns en Gud för att man ska kunna vara god. Och när man läser Bibeln och ser att Gud gör någonting gott, då förväntas vi anse att det bevisar att Gud är god. Men allt som oftast ger Gud prov på en moral som får den mest sadomasochistiska psykopaten att genera. Och då ska det förväntas vara bevis på att Gud är mystisk. När Guds moral inte stämmer med våran egen, då kan man få höra argument som närmast liknas med att den som tror att roten ur 49 är 7 skulle vara någon slags matematikfundamentalist. Då helt plötsligt måste vi gå till oss själva och tolka och relatera. Men det är ju precis det jag anser att vi alltid har gjort och alltid har varit förmögna att göra så länge som vi har funderat på moralfilosofi. Och det fungerar för att om det här fungerar för att förstå vad Gud vill, då fungerar det också även utan Gud. Och definitivt utan någon specifik Gud. Så vi behöver inte Gud för att vara goda. Och ett bra exempel på det skulle kunna vara två kristna personer som är ute och går i skogen. Där den ena helt plötsligt lyckas övervinna sin tro. Han lyckas frigöra sig från föreställningen att det finns en Gud. Kommer han då inte längre ha någon glädje av sin vän? Kanske han rent av tänker att det inte spelar någon roll om han slår ihjäl sin vän. För inte kan man väl uppskatta världsliga ting som vänner om det inte finns ett övernaturligt väsen i bakgrunden som tycker saker om det här. Jag är inte främmande för tanken att det finns en objektiv moral. Alltså att vi har kommit fram till att vissa saker alltid är bättre och att vissa saker alltid är sämre. Men jag kan inte acceptera att moral måste vara objektiv för att vara värd något. Eller att moral som är objektiv måste ha ett övernaturligt ursprung eller ens vara förankrat i någonting som inte är moraliskt. Och en parentes skulle man kunna nämna där att om man som ateist befinner sig i situationen av att man till exempel har begått en illgärning, så kan man endast få förlåtelse av den som har gjort illa. Vi har inte förmånen av att ta genvägen via ett övernaturligt väsen, en pappafigur i himlen eller någon själavårdare som för den här imaginära personens talan. Och vi vill inte ha det på något annat sätt. Därför att för oss är tanken på våra medmänniskor värd mer än tanken på övernaturliga väsen. Vi kan bättre förklara vår moraliska uppfattning som vår ackumulerade uppfattning av rätt och fel. Genom observation och granskning av konsekvenser och analys. Genom empati och genom vår utvecklade förmåga att resonera. Precis som vi kan förklara arternas mångfald genom biologisk evolution, så kan vi förklara moralisk utveckling genom social evolution. Man blir alltså inte moralisk av att tro på Gud, men vi behöver inte heller ha en Gud för att förklara moral eller moralens ursprung. Och skulle jag få en chans att nämna ett budord till, nämligen det femte, du ska icke dräpa, så kan man ju fundera på hur det är tänkt att vi ska tro att Israels folks betedde sig innan den här visdomen delades med dem av Gud. Om vi förväntas tro att de slog ihjäl varandra på måfå, så kan vi ju konstatera att den som är död kan ju inte föra sitt armshandlag vidare. Det beteendet skulle ju sorteras bort av evolutionen. Och det för ju tanken till exempel ett stim rödbukade pirajor. Det är rovfiskar med sylvassa tänder som jagar i flock. De spenderar inte mycket tid på att fundera på rätt och fel eller på moral. Men de äter inte upp varandra. Av den enkla anledningen att skulle de göra det, så skulle ju det beteendet filtreras bort av evolutionen. Och evolution sker i grupp, och ett gruppbeteende som inte är gynnsamt för gruppen kommer att sorteras bort. Det är alltså det samma drivkraft som driver människans evolution, vilket är, vi vet, en fullt naturlig kraft. Som inte kräver någon övernaturlig agent överhuvudtaget.
Om man till det här lägger tanken att vi är skapade, så reducerar det oss till ett grymt experiment. Tänk på allting som mänskligheten har utsatts för genom de årtusenden som har passerat. Tänk sen på ett barn som har en myrfarm hemma på rummet. Tänk att barnet studerar myrorna, skyddar myrorna och sörjer för deras väl. Kanske myrorna, om de vore kapabla, skulle vaggas in i tanken att det var barnet som hade uppfunnit godhet. Men tänk om barnet istället plågar sina myror, utsätter dem för översvämningar och jordbävningar. Nästan som om myror vore som människorna här på jorden. I det läget, att myrorna då skulle komma på tanken att det är barnet som har uppfunnit godheten, blir ju inte då bara en ologisk tanke, utan det blir ju också en direkt omoralisk tanke. Så det jag förespråkar, det är att vi ska våga se verkligheten som den faktiskt är, utan vidskepligt motiverade hinder. Man belönas inte bara med en ökad förståelse, utan man slipper hitta på förklaringar till problem som egentligen inte finns på riktigt. Som till exempel varför en god gud gör onda ting. Och avslutningsvis så skulle jag vilja betona att varför måste vi ha objektiv moral? Det finns ju ingenting som säger att den behövs. Den kan vara alldeles utmärkt, positiv och bra även om vi har kommit fram till den på rationell väg istället för genom övernaturlig väg. Och jag tror inte jag har förbrukat all min tid, men det var det jag tänkte avfyra i det här läget. Det är alldeles riktigt, du hade faktiskt 3 minuter kvar där. Men det, vi uppskattar att vi håller oss inom de gränserna. Då är det dags för Mikael att få 10 minuter att svara på Anders anförande. Tack så mycket. Anders säger att han är öppen för att objektiv moral finns. Och det är ju samma sak som det jag har kallat värderealism. Jag skulle gå längre än så. Jag tror att du är rätt övertygad om att det finns, utifrån att du beskriver saker som onda, som goda. Du beskriver Gud som masochist och talar om att ateister och kristna och religiösa kan göra goda gärningar allihopa. Och det är lite vad min tredje tes handlar om. Alltså när vi använder ett sådant språkbruk så utgår vi från att jag inte bara har den här moraliska åsikten, utan dessutom är den sann. Så jag skulle gå lite längre och hävda att du, liksom jag, utgår från att värderealism är sann. Du säger att moralen måste inte vara objektiv för att kunna vara något. Och det är givetvis så att om man säger att värderealism inte är sant och vi har bara våra egna idéer, men ingenting stämmer egentligen, så skulle man ändå liksom vi gör komma överens demokratiskt om vad vi ska anse, och vi kan skriva deklaration om mänskliga rättigheter som vi själva liksom försöker övertyga andra om att de ska följa. Men det är, som jag sa tidigare, en väsentlig skillnad på att själv vara övertygad om att det här egentligen inte är sant, det här är bara något vi hittar på, och att faktiskt ha den övertygelsen. Jag tycker att vi beter oss irrationellt om vi till exempel hävdar att det finns överhuvudtaget inga mänskliga rättigheter och inget mänskligt värde, för det ingår ju inte i vår biologi och i fysiken. Och sen kritisera Trump eller ISIS för att de inte respekterar mänskliga rättigheter. Det där säger jag ett problem. Anders talade också om evolutionen, om social evolution som leder fram till våra moraliska värderingar. Och det är en liten annan fråga. Alltså, vi kan definitivt beskriva hur människor får deras moraliska uppfattningar, både mänskligheten i stort och liksom hur vissa kulturer utvecklar vissa moraliska idéer idéhistoriskt. Men det är inte samma sak som att säga, ja men den västerländska civilisationens idéer om mänskliga rättigheter är sann, den indiska civilisationens idéer om kastsystem är falsk. Det är något annat. Om man bara går på evolutionen, menar alla människor utvecklas
utifrån evolution. Va? Så att även liksom civilisationer som har moraliska idéer som vi tycker är fruktansvärda är ju en produkt av deras evolution, va? Nazi-Tyskland och så vidare. Anders kände också att, och citerade Russell där, att ingen god gärning som religiösa gör kan inte göras av ateister, men det görs massa onda gärningar av religiösa som inte ateister gör. Jag skulle säga att det motsatta också råder. Jag tror inte att det finns någon god gärning ateister gör som inte religiösa också kan göra. Men jag tror det finns onda gärningar som ateister gör som religiösa inte gör. Open Door publicerar varje år sin World Watch List om förföljelse mot kristna. Och varje år så hamnar Nordkorea på nummer ett, vilket är en ateistisk regim. Och rapporter från Nordkorea, forna Sovjet, Kina berättar om hur många gånger förföljelse motiverades ateistiskt. Och det finns exempel på fångvaktare som torterade och förtryckte religiösa för att håna dem för sin religiösa tro. Det betyder absolut inte att alla ateister gör det. Men jag tror vi får en liten verklighetsfrånvänd bild av världen om vi hävdar att det enbart är religiösa som motiverar undergärningar utifrån sin religiositet, medan ateister aldrig kan göra det. Jag tror det finns flera exempel på historien på när ateister gör det. Återigen så utgår vi här från att världen är realiteten sant, att det går överhuvudtaget att prata om goda undergärningar. Anders nämnde ondskans problem. Barn som dör ute i världen, flera av dem tillhör kristna familjer, och som sagt så har jag engagerat mig väldigt länge för fattigdomsbekämpning. Jag tycker det är helt fruktansvärt att i denna tid av rikedom och teknologi så finns det fortfarande 16 000 barn som dör av fattigdom varje dag. Och jag håller med om att det är något vi ska engagera oss för och kämpa emot, men att anklaga Gud för att orsaka det tror jag förutsätter en kalvinistisk teologi. Och det är lite kort sammanfattat en teologi som säger att fri vilja inte finns och att Gud är ansvarig för allt som sker. Att i princip alla är Guds marionettdockor och allt är liksom konsekvensen av Guds plan. Det menar jag går emot biblisk teologi. Jag tycker att Bibeln är väldigt tydlig med att fri vilja finns. Och Alvin Plantinga, som är en av världens mest framstående religionsfilosofer, har utvecklat ett försvar utifrån den fria viljan där han går emot ondskans problem i dess logiska form. Det vill säga hävdandet att det är logiskt omöjligt att både Gud och ondska finns i världen. Och han tycker jag visar på ett övertygande sätt att det är det inte alls. Men jag har inte tid att gå igenom vad han säger, så det får ni kolla upp på nätet. Jag vill också nämna den här boken, Did God Really Command Genocide? Som tar upp en av sakerna som jag tror Anders tänkte på när han diskuterar Guds beteende i Bibeln. Och en av författarna, Paul Kopan, har också skrivit en bok som heter Is God a Moral Monster? Det är böcker som går igenom Gamla Testamentet. Och den här tycker jag är väldigt intressant, för jag tycker de visar på ett väldigt övertygande sätt att Gamla Testamentet inte beskriver folkmord av kananier och andra folkslag, utan att när ordalag används som att alla ska utrotas och döda kvinnor och barn och så vidare, vilket vi alla tycker är helt fruktansvärda ordalag, så var det hyperboliska uttryck i en form av krigsretorik som var väldigt vanlig i antiken. Och Kopan och Flanagan, som har skrivit den här, går igenom antik litteratur som visar att det här var som man vanligtvis uttryckte sig i krig. Och de visar också, intressant nog, att de folkslag som först beskrivs som utrotade i Gamla Testamentet några kapitel senare lever och frodas som vanligt. Och det kan vara samma bibelförfattare som beskriver både hur de så att säga utrotas och sen fortfarande finns kvar, för att hyperbol och idiomatiska uttryck används även i Bibeln. Anders var inne på att gudstro och moral är inte kompatibelt utifrån teologin om att alla, eller att människor blir frälsta utan nåd snarare än utifrån gärningar. Och det är en central kristen doktrin. Och han talar även om människor som plågas i helvetet på grund av att de bad till fel gud. Och här så känner jag att vi har gått över lite från filosofi till teologi.
Men det är definitivt en fråga som är värd att diskutera. Och jag tror att det finns mer nyans i bibeltexten än så. Jag tror inte att Jesus poäng var att människor som inte någonsin hört talas om honom ska straffas på grund av det. Och jag tror inte att bibelförfattarna uttrycker att det är att be till fel Gud utifrån att man inte har information om rätt Gud som är straffet. Jag tror snarare, precis som C.S. Lewis, att alla människor kommer möta Gud. Och det fundamentala är om vi väljer att vara med honom i en evighet eller om vi väljer att inte vara det. Och jag hoppas att så många som möjligt väljer att vara med honom. Avslutningsvis så vill jag knyta tillbaka till det jag pekar på inledningsvis. Jag tycker att ateismen har ett väldigt stort problem att förklara värdiga realism. Jag tycker inte att det räcker med att argumentera utifrån evolutionen att så här har vi fått våra moraliska idéer eller en pragmatisk inställning att vi kan väl komma överens om vad som är sant. För om vi hävdar att till exempel folkmord är objektivt fel och ont och det ska ingen människa göra, inklusive de som är övertygade om att det är gott, då måste vi förklara det. Om vi tänker oss att det här är en idé som är sann helt oberoende av vad vi människor tycker, helt oberoende om det skulle komma en civilisation som tar över hela världen och säger någonting annat, då pratar vi egentligen om en idé som är oberoende av våra huvuden. Då pratar vi om en idé som står över oss, som är utanför våra hjärnor och som har auktoritet över oss. Vi menar som sagt också att vi har fått kunskap om denna idé och att den är anpassad efter oss. Och det här tycker jag är väldigt, väldigt svårt, om inte omöjligt, att motivera utifrån en världsbild där Gud inte finns. Så jag kan förstå också utifrån det att Anders säger att han är öppen för objektiv moral snarare än att han säger rent och rakt att naturligtvis tror jag på detta. Jag tror att den öppenheten beror på att det här är väldigt svårt att motivera utifrån inställningen att Gud inte finns. Och därför så skulle jag vilja höra lite mer, Anders, om hur du tänker kring det. Hur man kan tänka sig att en idé om hur alla människor bör agera kan finnas och ha auktoritet över oss. Tack. Tack så mycket, Mikael. Då är det dags för Anders att få sina 10 minuter. Tack så mycket. Då börjar vi där. Jag försöker vara försiktig att göra påståenden som jag inte har täckning för. Samtidigt som det kan finnas en objektiv moral så behöver den som sagt inte vara förankrad i någonting som är icke-moraliskt, och den behövs inte överhuvudtaget. Vi kan vara överens om saker och ting ändå, och vi kan göra konsekvensanalyser ändå. Men det finns ju saker som jag faktiskt vet. Och jag får väl börja med några brutala sanningar här då. Det finns faktiskt inga värden. Det finns inget syfte med vår existens. Men det betyder ju inte att vårt liv är meningslöst. Det betyder ju att vi har ett papper att fylla. Jag som inte tror på Gud älskar konst, litteratur, musik, min familj. Och det i sig behöver inte ha ett övernaturligt ursprung för att vara relevant. Det är snarare tvärtom, att man kan vara genuint intresserad för att man får uppskattning och ger uppskattning och är förmögen att förstå det här. Alltså de funktioner som vi vet har ett naturligt ursprung. Då borde ju inte värdena som sådana behöva vara förankrade i något annat. Och Nordkorea. Det finns ju mycket de inte tror på där. De tror ju inte på tandfen. Igen, vi är alltså inte här och diskuterar en debatt som har en premiss som är förankrad i någonting annat än vad Mikael tror. Därför att de är ju atandefeister i Nordkorea, inte bara ateister. Och jag vill också nämna någonting om fri vilja. Ytterligare en brutal sanning. Vi har ju tyvärr ingen fri vilja heller. Det är ju snarare så att vi är offer för våran vilja. Helt plötsligt så skulle jag kunna tänka mig, eller helt plötsligt skulle jag kunna bli sugen på en öl. Det som är fritt, alltså jag är ju ett offer för det, men det som är fritt, det är ju att jag är ju kapabel att välja om jag ska ta en öl eller inte.
Så vi är fortfarande ansvariga för hur vi agerar, men i slutändan så är vi ju faktiskt svallvågor av The Big Bang. Och Mikael började just med objektiv moral, värderealism, som alltså behöver Gud. Och jag kan ju börja med att fråga varför Gud. Den diskussionen kommer ju Mikael aldrig att ta, tror jag. Och sen så gjorde Mikael en poäng av att man alltså inte har rätt i att filosofera om varifrån moral kommer om inte facit är känt. Alltså vi måste först vara överens om att det här är Gud. Och sen får vi börja resonera om vad det kan vara för någonting. Bara vi kommer fram till att det är Gud. Så visst, om man verkligen tror att Gud är den som kan skilja rätt ifrån fel bäst, då borde ju ett uppenbart uttryck vara att man till exempel aldrig ber till Gud. Därför att vem är jag att vilja påverka den som ändå vet bäst? Om det är så att jag skickar iväg någon på en bussresa och hoppas att det inte ska gå illa. Absolut. Men vem är jag att försöka påverka Gud? Bön är ju för många mer sekulära som ber, alltså kanske bara ett sätt att meditera, men, eller ett sätt att umgås med det jag menar en imaginär Gud. Men man kan ju, det är ju lite fräckt att försöka liksom flika in hur man vill att han ska agera. Och sen så tog Mikael också upp hur vi kan veta vad som är gott om det inte är Gud som bestämmer det. Och på samma sätt så kan ju inte en läkare veta om en patient är sjuk eller frisk. Han står ju inför samma problem därför att det går inte. På samma sätt som man kan uppfatta tillstånd och symptom och identifiera vad det skulle kunna vara som pågår utifrån att man resonerar om det man ser, man mäter. Så kan vi ju faktiskt också, och det här tror jag är nästan kärnan i mitt argument, så kan vi ju också uppfatta konsekvenser av våra handlingar. Inte för att Gud bestämmer att den andra personen som jag beter mig illa emot inte ska vara ledsen. Utan för att jag är förmögen att se en person som är ledsen och identifiera känslan och kunna relativisera det till mig själv. Alltså jag behöver inte ha en objektiv moral för att vara moralisk. Så om det är Gud som bestämmer vad som är gott och ont, så är gott och ont godtyckligt. Och det saknar relation till konsekvenser och mänskligt lidande. Vilket vi tydligt ser i Bibeln. Om Gud vill att vi ska mörda spädbarn, så är det moraliskt att mörda spädbarn. Trots att vi ser hur våra medmänniskor drabbas av den gärningen. Om Gud bara gör goda saker då, men Gud skulle väl aldrig säga att vi ska döda spädbarn. Då är det ju inte Gud som har skapat moralen, utan då har vi hamnat i ett läge där Gud förhåller sig till vad som är gott. Han har tagit reda på det på ett sätt som inte vi är kapabla att göra. Och kom ihåg att du pratar med en person som inte ens tror att Gud finns. Så hade vi varit i Indien så hade vi kanske diskuterat om det är Vishnu som behövs för att vi ska vara god. Eller hade vi varit asatroende så hade det varit Oden vi hade diskuterat. Igen, jag ger Mikael en fördel i att bestämma en premiss som vi inte kan vara överens om. Och skulle det vara då så att en asatroende kan vara god i en miljö där inte ens konceptet med kristendomens gud Jave ens existerar. Ja, då är ju Oden lika kapabel som Jave. Och då behöver vi ju inte Gud överhuvudtaget. Så frågan är ju varifrån moral kommer och på vilken grund den vilar. Och den frågan tycker jag redan att jag har visat att den är betydligt mer lätt att svara på än till exempel frågan om varifrån Gud kommer. Hur är det? Måste man ha ett svar på frågan varifrån moral kommer för att kunna ha en objektiv moral? Kan man tro på Gud utan att kunna förklara varifrån Gud kommer? Så visst, det kan finnas en objektiv moral. Och visst, mycket vilar ju i vad vi faktiskt tycker rent subjektivt är rätt och fel. Men vissa saker kan säkert alltid vara rätt och fel. Därför att vi har sett att konsekvenserna är ganska konsekventa
det blir alltid samma dåliga resultat av den här dåliga gärningen. Kanske är det en objektiv sanning, men igen, en objektiv moralisk sanning. Men igen, måste den vara förankrad i någonting som inte har med moral att göra? Och måste den ha ett ursprung som är övernaturligt? Då ska vi se, om moralen är sann. Alltså, förlåt mig, om moralrealismen är sann. Det är en förutsättning som jag förväntas ha för att kunna ha moraliska åsikter. För att kunna kritisera Guds moral. Men det jag snarare tycker att jag visar på, det är ju att jag har kommit fram till andra slutsatser än de som har tagit Bibeln. Vilket betyder att det är ju någonting ytterst relativt. Och moral behöver absolut inte vara objektivt. Den kan vara det. Om alla är till exempel överens om att det är fel att orsaka lidande för sin eget nöjes skull. Och den kan ju vara det för att Gud har bestämt det. Men det ena eller det andra, alltså det första gör det ju definitivt inte mindre relevant, snarare tvärtom. Så jag kan tänka mig att objektiv moral inte existerar och jag kan tänka mig att den existerar, men jag behöver liksom inte ha den förankrad i någonting annat. Och eventuella objektiva sanningar behöver alltså inte vara kända. Men då är vi ändå överens om att om Gud inte finns, eller att om man inte tror på Gud, så kan man inte bete sig hur som helst. Men om det nu är så att vi ska förhålla oss till det jag anser är ett uppenbart faktum, att Gud inte finns, skulle vi kunna tänka oss in i den världen och tänka att ja, men Gud finns inte. Det finns inga yttre värden, utan vi har bara de värden vi skapar själva. Skulle ni kunna tänka er in i den situationen och tänka att ja, men då är det okej om jag mördar och rånar och beter mig hur som helst? Det ena följer inte till det andra. Vi är fullt kapabla att resonera om rätt och fel, och det är det vi har använt för att till exempel tolka Bibeln. Tack så mycket! Tack så mycket, Anders. Då ska Mikael få 5 minuter att svara på Anders. Tack så mycket. Jag känner att Anders servade mig 2 bollar som jag inte nämnde i mitt inledningsanförande, därför att det är inte så att alla som inte tror på Gud också förnekar syfte med livet och fri vilja. Men eftersom Anders så tydligt sagt att det finns inga värden, det finns inget syfte med vår existens och det finns ingen fri vilja, så skulle jag påpeka att detta gör det omöjligt för värderealism att vara sant. Det gör det omöjligt för objektiv moral att existera. Moral är intimt sammankopplat med intentionalitet, eller teleologi, som det heter på fint språk. Alltså tanken att det finns ett syfte, att det finns ett mål med existensen. När vi talar om moral så talar vi om hur saker bör vara. Om det inte finns några objektiva, sanna värden, om det inte finns ett syfte eller ett mål med vår existens, om vi bara är ett resultat av slump, ja, då kan det inte finnas några sanna moraliska fakta. Då kan det inte finnas en ideal värld som vi bör sträva efter. Och då blir det väldigt märkligt att sen prata om att det här är gott och det här är ont, och det finns religiösa som flyger in flygplan i skyskrapor och det är ont. Därför att då har vi sagt att sånt finns egentligen inte. Och det blir ju också väldigt svårt att förena frånvaron av fri vilja med moraliska sanningar och ett sant agerande moraliskt. Va? Om vi inte kan välja hur vi agerar, var hamnar moralen då? Vi kan fortfarande beskriva hur människor beter sig, men då är vi i princip biologiska robotar som agerar på input. Medan moral i objektiv mening tycker jag försvinner helt och hållet. Anders sa att precis som läkare uppfattar verkligheten utifrån symptom och kan se liksom vad som är sjukt och vad som är friskt, så behöver vi inte värderealism för att avgöra liksom hur vi bör behandla andra. Men jag menar att precis som läkaren har en idé om att människor bör vara friska, och det jag ser som går ifrån det idealet jag vill se, det är sjukdomar och skador som jag ska bota,
Så gör vi också när vi ser någon som lider och tycker vi bör göra så att människan inte lider. Då utgår vi från att det är sant, att det här ideala utopin som vi strävar efter är något som vi faktiskt ska göra. I synnerhet om vi kritiserar andra som orsakar lidande och främjar människor som inte orsakar lidande. Anders sa att moral är relativt, det är bara objektivt, antingen om alla är överens eller om Gud har uppenbarat det. Och det håller jag inte med om. Vi måste göra en skillnad mellan sann moral och universell moral. Alltså bara för att alla skulle vara överens om att mänskliga rättigheter är sant, det gör inte värderealismen sant. Det gör inte att mänskliga rättigheter plötsligt är ett objektivt faktum. Alla kan ju ha fel. Vi kan som sagt tänka oss en värld där Hitler tar över och alla är överens om att det var fantastiskt när vi utrotade en massa människor i koncentrationsläger. Det gör det inte sant. Det är en skillnad på vad alla eller de flesta är överens om och vad som är moraliskt sant. Han pratade om att Nordkorea är atantheister. Och om jag förstod din poäng rätt så spelar det liksom ingen, alltså det säger ingenting om ateismen, hur människor i Nordkorea eller andra kommunistiska länder behandlar religiösa, utan det bara råkar vara så. Och det håller jag inte med om, därför att det jag syftar på var när fångvaktare eller de som sitter vid regimen motiverar förföljelse och skadligt beteende mot religiösa utifrån sin ateism. Det finns exempel på fångvaktare i Sovjet som skrattade åt religiösa och sa vilken gud kommer straffa mig nu för det här, medan de torterar dem. Och det tycker jag ändå är ateistiskt motiverat ont beteende. Han talade om att om vi hade den här diskussionen för 1000 år sedan så kanske jag hade varit en asatroende som pekar på att det här legitimerar Odens existens. Och jag har ju fört den här debatten utifrån en generell teistisk världsbild. Även om jag uppenbarligen själv är kristen, så har jag inte argumenterat för kristendomen specifikt, utan för att det här pekar på att det finns en gud. Och nu är det vissa väsentliga skillnader mellan asatro och monoteism, inte minst för att asagudarna var fysiska varelser. Men du nämnde att om man pekar på en god asatroende så skulle det kunna legitimera Odens existens. Så det är ju inte det jag argumenterar för. Jag säger inte att det här är grundat i Gud utifrån att det finns kristna eller religiösa som beter sig gott. Utan jag menar att det inte finns något sätt som vi kan motivera varför det skulle sväva omkring moraliska sanningar där ute som vi har fått kunskap om, som är anpassade efter oss och som vi har en plikt att följa, om det inte finns en övernaturlig gud som styr den processen. Tack. Då är det dags för det sista anförandet innan vi öppnar upp för frågor. Anders, 5 minuter. Tack så mycket. Och jag vill då igen säga att jag delar ju inte den här premissen. Vi skulle lika gärna kunna ha diskuterat Oden. Så, alltså jag vill att ni ska tänka er in i... Jag tänker inte registrera några åsikter här, men det är säkert en och annan ateist eller sekulär humanist på plats ikväll. Att mycket av det som har sagts av min meningsmotståndare, det kokar ner till ordsallad, alltså Gud, i mina öron. Och det skulle lika gärna kunna vara liksom potatis, alltså Cthulhu. Därför att vi delar inte premisserna som vi pratar om här. Och för mig då, som har lyckats övervinna min religion och alltså lyckats inse att Gud faktiskt inte existerar, så jag känner ju snarare en upptäckarglädje i att få se världen så som den verkligen är. Om alla skulle vara överens så skulle vi få enorma problem om det skulle vara Hitler som regerade över hela världen. Tredje riket var världsomspännande. Fast skulle vi verkligen det? Antingen har den regimen offer och då är vi inte överens. Eller också är vi överens och då är allting bra. Igen, det finns ju inga yttre värden. En regim som alla är nöjda med, där ingen kommer till skada, där allas välvilja kommer till uttryck, kan ju ha haft vilken bakgrund som helst. Den rendering av Nazityskland som vi har sett var ju definitivt inte alla nöjda med. Av förklarliga skäl, därför att vi kunde betrakta det och se konsekvenserna av det. Sen så är ju hånande av
religiösa åsikter, vilket jag själv prövade på här alldeles precis i början. Någonting som ateister kan göra, men det kan ju också religiösa göra. Personer som tillhör en annan religion kan alldeles utmärkt göra narr av någon annan religion som de inte respekterar. Och vi har ju sett många exempel på religiösa konflikter. Sen är det klart att är den som hånar ateist, då kan det ju vara ganska frestande att säga att ingen gud finns, för det är ju vad ateism betyder. Men Hitchens utmaning var ju inte riktigt den, eller hur? Och sen så vill jag också säga att inget syfte och inget yttre syfte är ju inte samma sak. Du har ju pekat på ordet objektiv några gånger och betonat det, så då får jag säga att naturligt syfte och övernaturligt syfte är inte samma sak. Därför att det jag säger är ju inte att vårt liv är meningslöst eftersom vi skapar vår egen mening. Det jag säger är att vi gör det inte för någon annans skull. Skulle det vara så att det visar sig att vi faktiskt inte är naturliga människor eller att vi inte ens finns på riktigt utan det är bara någonting vi tror, skulle jag väl kanske ändå förhålla mig till att leva mitt liv som om livet inte har något annat syfte än det jag gör. Att konsekvenserna av mina handlingar faktiskt är värda någonting. För att jag kan uppfatta hur de tas emot och vilka konsekvenser de får. Det är någonting jag skulle stå på med då. Sen så blir det ju, kokar man då ner till att det ska finnas en objektiv agent och att den skulle vara något övernaturligt väsen. På den punkten är jag inte så beredd att ändra uppfattning. Jag har gjort det en gång när jag liksom upptäckte skepticismen och såg, liksom vågade se världen för vad den egentligen är. Skulle idag molnen glida isär och en gubbe komma ner från himlen och säga jag är Gud, då skulle jag nog inte konvertera tillbaka till kristendomen, utan då skulle jag nog snarare tvivla på mina sinnen. Därför att det vi tror och inte tror måste ju på något sätt vara förankrat i det lilla vi faktiskt kan veta om världen. Och vi vet att arterna har utvecklats biologiskt över tid och vi vet att moralen har utvecklats över tid. Vi vet att Gud varken har skapat arterna eller moralen. Vi vet inte om det här är en del av Guds plan eller inte. Men även om vi bortser från det så är det bra nog. Så min uppmaning är att försöka göra gott, inte för rädslan för ett helvetes straff, utan för att det helt enkelt känns bättre att inte vara en skitstövel. Tack så mycket! Då vill jag tacka båda debattörerna för en spännande debatt. I god ton, mycket intressant. Men nu är det dags för publiken att få vara lite delaktig också. Och det här är, som ni ser, en trådlös mikrofon. Så jag tänker att om vi har några som har några frågor att ställa till debattörerna, så kan ni vinka lite på mig så kommer jag att ställa en fråga. Hade vi en vinkning längst bak? Yes. Men kanske du vill möta mig halvvägs. Sitter vi även på hur långt den når. En kanske lite annorlunda fråga än vad ni förväntar er. Men det är något jag är väldigt nyfiken på just när två personer argumenterar. Vad skulle ni säga är det bästa argumentet för en gudstro och ateism? Men om du får svara, vad tycker du är det bästa för en gudstro? Och vad skulle du säga är det bästa argumentet ateism? Vem vill börja? Ja, men jag kan börja på den då. Yeah. Ja, just det. Nu ska jag stänga mig. Finjusteringsargumentet tycker jag är det bästa argumentet. Därmed är det inte sagt att det är speciellt bra överhuvudtaget, för att det finns bättre naturalistiska förklaringar för det. Jag måste motstå frestelsen att vädja till konsekvenser, därför att igen, jag tror verkligen att skulle det vara så att vi är skapade av en gud, eller att det finns en gud som bryr sig om oss, så är vi delar av ett sadomasochistiskt experiment. Men jag tänker inte vädja till konsekvenser, utan jag tänker säga att finjusteringsargumentet. Skulle du vilja förklara det för någon som inte har koll på det? Hur kan det komma sig att universum är så fantastiskt skapat så att det finns en sån vacker planet som hyser ett så pass fascinerande liv som på jorden?
Vilket då vi förklarar inom naturvetenskapen som att det är konsekvenser av den stora smällen, men som man inom teismen pratar om en gudsplan. Just det. Och Mikael? Jag skulle säga att det bästa argumentet för ateismen är ondskans problem, som vi har varit inne på. Om Gud är allsmäktig och god, hur kan det finnas så mycket lidande och ondska i världen? Just det. Gott. Har vi fler frågor från publiken? Om ni som vinkar där har vi en fråga. Tack. Det kanske anknyter till vad Mikael just sa. Här. Jag är väldigt fascinerad av den här frågan runt omkring livet efter detta. Och det förefaller för mig vara någon slags inneboende krav någonstans att det ska finnas en förklaring, eller det får inte ta slut helt enkelt när vi dör. Det måste finnas någonting mer. Så min fråga brukar vara ungefär så här då, kopplat till ondska och sådär. Om det nu är så att guden måste per definition vara allgod och allsmäktig, annars har vi ett problem med en ond gud. Varför inte då direkt skapa detta himmelrike och strunta i det här förledet så att säga? Uppenbarligen så måste ju guden vara kapabel av att göra det, eftersom det finns ett himmelrike efteråt. Och jag utgår från att i himmelriket så är allting, där finns ingen ondska. Och gör vi det så har vi ett problem, tror jag. Så vad skulle syftet vara om nu med det här livet så att säga? Så, frågan är, tror jag främst riktigt till Mika, kanske jag ska säga. Jag förväntar mig ingenting av det. Och en liten förfråga där. Om det nu är så att, kan jag spela ishockey i himmelriket? Det är en ganska våldsam sport, men det är väldigt roligt. Och det innebär att jag kommer att kanske åstadkomma någon slags skada på någon annan. I alla fall, även om vi skrattar åt det efteråt. Det kan du, Gud har en plan. Gott, Mikael, känns det tillit? Ja. Jättebra fråga. Jag skulle säga att det är omöjligt att tvinga människor att fritt välja att göra gott eller att fritt välja att vara i en kärleksfull relation med någon annan. Och då kommer vi återigen tillbaka till fria viljan som är det vanligaste svaret på ondskapsproblemen. Att om Gud omedelbart hade skapat en värld där människor inte kunde göra ont, om man omedelbart hade skapat en himmel där det inte finns möjligheten att synda, så tror jag inte att de mänskliga varelserna ens hade haft medvetande som vi uppfattar det. Jag tror att den fria viljan och vår frihet är så otroligt sammankopplad med hur vi fungerar och hur vi är, hur vi tänker. Så de varelserna hade verkligen varit maskiner, robotar liksom. Och utifrån att han skapar en värld där frivilliga finns, så finns då möjligheten att människor gör ont, vilket uppenbarligen är den värld vi lever i. Och jag tror att när Gud ser det i förväg, så tycker han ändå att det är värt det för att till slut få en tillvaro med människor som har valt honom och som vill leva i en kärleksfull gemenskap med honom, i kontrast till ett paradis där det bara finns medvetslösa robotar egentligen. Just det, svarade du på hockeyfrågan? Nej, Gud har en plan. Gud, vi gör även så, även när det är riktade frågor till en av debattörerna, så får den andra debattören en chans.
än så svar. Så jag vill bara att ni ska ta in en evighet utan fri vilja. Så det finns goda skäl till att jag inte tycker att det här är en bra idé. Men du tror väl inte på fri vilja? En evighet utan att välja att kunna göra någonting som uppfattas som ont av Gud. Just det. Gott, har vi någon mer fråga? Där har vi. Ja. Ja, rörande objektivitet, alltså moralisk värderealism. Och det kan ju vara här framställs det som något externt av dig, om jag förstår rätt. Alltså något som finns utanför vår existens. Men jag får för mig att Anders mer egentligen tenderar att diskutera den som något där vi går utifrån våra utvärderingar, hörs jag. Min fråga då först till dig är, har du något praktiskt exempel där du använt detta externa objektiva värderealismen? Och till dig, har du något praktiskt exempel på där vi faktiskt har så objektivt förankrat att vi kan använda ditt begrepp? Ja, som sagt så är det en skillnad mellan värderealism och universell moral. Ja, och som jag har varit inne på så menar jag att de allra, allra flesta människor, i alla fall alla människor som jag har haft sådana här diskussioner med, menar i praktiken att värderealism är sant utifrån att de talar om saker som gott, ont, rätt och fel. Till och med när de är oense om det. Så liksom när jag debatterar med en ihärdig sverigedemokrat som vill att vi ska kasta ut alla flyktingar och jag menar att vi ska välkomna flyktingar, så utgår vi båda från att det finns ett rätt agerande, det finns något som vi bör agera. Och sen så menar jag att det går inte att motivera varför detta skulle vara sant utanför oss själva utan att dra in Gud. Och i och med att jag har valt att tro på Gud så tolkar ju detta utifrån ett kristet synsätt där jag menar att Gud uppenbarar den sanna moralen dels genom särskilda uppenbarelser och talar till människor men även som Paulus inne på i Romarbrevet genom samvetet och en intuition. Och det intressanta är ju att även de människor som tycker helt olika om mig i massa moraliska frågor, även de utgår från att det de tycker är sant och de kritiserar mina uppfattningar och förespråkar sina. Så jag tycker inte att det riktigt går att komma runt att de allra, allra flesta av oss verkar rätt så in i Norden övertygade om att det är realism är sant. Ja, inte jag. Men om vi tänker oss ett tillstånd i universum där Gud faktiskt inte finns, så skulle jag säga att det universumet skulle vara väldigt likt det vi befinner oss i just nu. Så alltså det skulle vara marginella skillnader från det som vi ser framför oss just nu. Skulle de marginella skillnaderna verkligen göra att vi slutar bry oss om varandra och bry oss om vad vi anser vara rätt och fel? Det kan inte jag för mitt liv se. Och sen så för att svara på frågan så, jag gillade Sam Harris beskrivning av ett landskap där det finns högre toppar och djupa dalar. Kanon, du såg en fråga här. Ja, vill du komma lite inåt lokalen så att Anders ser dig också, så får du gärna göra det och ställa din fråga härifrån. Jag har en fråga till båda angående det här med att Gud behöver att grunda objektiv moral. Jag vill bara höra om varför eller varför inte ni tycker det är relevant att prata om tandfen till exempel som en motsvarighet till Gud. Liksom. Jag utvecklar det gärna. Tack så mycket. Kan du börja? Jag kan börja för det är ju Mickes hemmaplan här. Det är ju egentligen inte relevant därför att tandfen gör inte anspråk på att ha uppfunnit moral på samma sätt som Gud har gjort, vilket gör tandfen till en mer sympatisk karaktär. Men det är ett bra exempel för mig eftersom rent epistemologiskt så har tandfen och Jahve samma status. De är alltså icke-existerande och irrelevanta. Jag håller med om Anders första mening.
Och jag tror det finns ett utbrett problem när ateister och människor som kritiserar religion drar in tantén eller jultomten utifrån att det är andra varelser, även om man skulle betrakta dem som potentiellt existerande. En tantfe är en osynlig men ändå liksom en varelse som interagerar med världen, som är väldigt begränsad i sin makt och som tar folks mjölktänder. Och det är en ganska stor skillnad utifrån att beskriva en allsmäktig, allvetande, allgod varelse som har orsakat universum och upprätthåller det. Så det är två väldigt olika saker. Just det. Har du mer fråga? Jag skulle bara vilja ta upp en fråga som har med förhållandet till samhället. Bo Rothstein har ju forskat mycket kring detta, religionens roll och naturligtvis också hur vi beter oss mot varandra. Och då har han ju funnit med överväldigande bevis att i samhällen där religiösa inslag har tonats ner, där staten är sekulär, där lever människor ett mycket bättre liv. Jag skulle vilja höra era synpunkter på det, men så vill jag säga en sak som jag tycker är så sorgligt. Hela den här debatten är ju egentligen väldigt dimmig och oklar. Jag måste nog säga det, Mikael, att det hela ditt tankesystem är för mig oklart. Det är svårt att förstå vad du menar. Och det gör ju att debatten blir väldigt konstig, för att man sitter här och försöker förstå det. Jag vill bara säga... Ja, jag har ju mikrofonen nu, vi pratar färdigt. Det får du acceptera. Jag vill bara säga att jag tycker det är synd. Därför att det är en intressant diskussion som vi för. Nämligen frågan om, kan god moral i någon sorts allmän mening existera utanför religiöst tänkande? Just det. Får jag börja bakifrån? Ursäkta om jag inte är till, jag försöker, det är min första debatt, så ja, jag ber om ursäkt om det jag säger är otydligt. Jag skulle också vilja förtydliga att det jag argumenterar för är inte om godhet kan finnas utanför religiöst tänkande i sig, utan snarare om hur vi kan konstatera att det finns något som är verkligt sant gott utan att ha med Gud i vår världsbild som är upphovsman och uppenbarare av det. Vad var din första fråga? Jag kan kommentera först. Det var om Bo Rothstein. Precis, Bo Rothstein. Jo, men jag känner till det du pratar om och jag skrev kring det. Jag tycker att problem med Bo Rothsteins studie är att han så uppenbarligen jämför västländer med utvecklingsländer. Och så konstaterar han, ja men titta, de här länderna som är mer sekulära, där är det mindre korruption, där är det längre medellivslängd och så vidare. Och det är ju saker som beror på ekonomisk utveckling i väldigt hög grad. Jag har trots allt studerat utvecklingsstudier. Så jag tycker att det han pekar på är en korrelation som man inte riktigt kan konstatera har någon kausalitet. Västvärldens rikedom består i väldigt hög grad av både kolonialism och neokolonialism. Och länder i majoritetsvärlden, Afrika, Asien och Latinamerika, hålls på en fattig nivå av de fina sekulära länderna. Så till exempel Afrika förlorar mer pengar på grund av skatteflykt och kapitalflykt än vad Afrika får i bistånd. Och det tycker jag är olyckligt att Rothstein inte riktigt speglar. Han hävdar att han har tagit hänsyn till det, men när jag har tittat på hans studie så tycker jag att det han helt enkelt har konstaterat är att utvecklingsländer är fattigare. Korruption hänger väldigt tätt samman med fattigdom, snarare än att det skulle göra någon poäng om religiositet eller sekularisering. Jag då å andra sidan tyckte det var en utmärkt fråga. Och jag kan ju konstatera att tanken på att man ska vara övervakad hela tiden fungerar inte.
Därför att alla människor, oavsett om du tror på Gud eller inte, så har du ju i dig beteenden som du inte vill att andra människor ska få reda på. Du har beteenden som du inte vill liksom visa upp inför din mor till exempel. Men ändå så ser vi ju att det finns kristna bankrånare, vilket betyder att de rånar banken när de tror att de är betraktade av Gud. Och till det så skulle jag vilja säga att tanken på att vara ständigt övervakad korrumperar. Därför att det i bästa fall får det att göra goda ting av helt fel skäl. Därför att du rädds ett efterdödligt evigt straff. Tack, jag vill bara betona, ursäkta om jag avbröt dig, men vi försöker bara hålla det så koncist som möjligt. Och sen så tror jag, åtminstone Mikael har möjlighet att stanna en liten stund efter och kanske och prata lite. Jag vet inte om du behöver åka hem för du har råkat att köra. Har vi någon mer fråga? Vi ska se, du har en fråga. Jag tänkte, Anders, på, jag heter Trille. Jag tänkte på det här med, om vi inte har en fri vilja, hur du överhuvudtaget tänker om moral då? För det är väl någonting som bara blir. Alltså är det rätt att straffa folk som gör fel? Alltså man kan tänka sig att man gör det för att förhindra att folk gör saker, men vi har inga åsikter om när djur dödar andra djur eller så. Eller att varför skulle vi överhuvudtaget ha åsikter om andra människors beteende om de inte kan rå för det? För att de gör ju bara det de måste göra om de inte har en fri vilja. Tack så mycket. Det finns ju djur som kan skilja på rätt och fel och såna här saker också. Det finns ju humanoider och sånt. Men vi är ju fortfarande fria att agera. Och att se konsekvenserna av en illgärning får ju mig att inte vilja göra den. Men jag kan ju också aktivt välja att göra den. Skulle det vara så att jag är en illasinnad person, så kan jag ju välja att göra goda ting, även om det blir mer motstridigt för mig att göra det än om jag hade varit en genuint god person. Ett exempel på det där skulle vara två stycken tvillingbröder, där den ena har varit en skötsam i hela sitt liv och den andra har varit en bråkstake i hela sitt liv. Och sen så hamnar vi i en situation där de här två syskonen misshandlar den tredje. Den ena håller i, den andra slår. Om det nu skulle vara den skötsamme som slår och den illasinnade som håller i, vem får högst straff? Det borde ju på något sätt vara mer mot den godas natur att faktiskt slå, därför att han har ju fortfarande möjlighet att välja sitt agerande. Inte vad han vill göra, han kanske inte ville. Tack, föredömligt koncisa svar. Just det, du ska svara också. Jag håller med Trygve om att det är otroligt svårt, om inte omöjligt, att tala om moral om man säger att fri vilja inte finns. Det finns en apologet i Kanada som heter Steve Kim, och han har uttryckt det så här, att om man tänker sig två dominobrickor, man antingen puttar den vänstra på den högra eller den högra på den vänstra, vilket av de alternativen är ont? Och svaret tror jag de flesta av oss tycker är, alltså, det är en meningslös fråga, liksom, bara till vänster eller höger är ont eller gott. Va? Om man tänker sig 100 dominobrickor så är det samma sak, va? Det spelar ingen roll. Men om man tänker sig en gogol dominobrickor, nej, det gör ingen skillnad. Va? En gogol är en etta med 100 nollor efter. Så liksom så här, om allting bara går sin gilla gång, det går inte att tala om rätt och fel eller gott och ont överhuvudtaget i en sån värld. I universum finns det färre än en gogolatom. Så naturalismen är sann och vi enbart är konsekvenser av partiklar som studsar omkring i universum, då går det verkligen inte att tala om rätt och fel, gott och ont beteende. Då har vi helt och hållet uteslutit sann moral från vår världsbild och alla idéer om moral är falska. Den här internetmimen, Hitler gjorde inget fel, som trollpostar på internetforum för att provocera, är sant om värderealism är falsk. Det är sant om objektiv moral inte finns. Gott, vi har ungefär 6 minuter kvar så där av frågor. Jag ska se här en till. Varsågod. Jag tänker så här att det är inte lite svårt att motivera ens handlingar när man tänker på att om vi ser det kristna perspektivet, då rör vi oss in i något så kallat den fjärde dimensionen.
Och det som du presenterar vill jag liksom tro att det rör sig inom den så kallade tredje dimensionen. Och är det inte svårt då att eftersom den kristna definitionen utgår från en helt annan dimension, alltså en helt annan värld som är omöjligt att förståndsmässigt förstå inom den tredje dimensionen. När jag talar om tredje dimensionen så då menar jag tid, rymd, materia. Alltså allting som ditt intellekt förmår, som jag kan förstå darwinismen också utgår ifrån, liksom är intellektets förklaring och definitioner och förståelse. När man sedan hör att ja, tro, det hör in, det är inte inom ramen för liksom de här tre dimensionerna, så att det ligger på ett annat plan, ande, tro och så vidare. Och att så att säga, när vi som har kristen säger att vi har inte kunnat räkna ut det intelligent, det är något som måste bli oss givet utifrån, då har det blivit en upplevelse, och utifrån en upplevelse kan man sen förklara den tredje dimensionen, som står att Mika. Jag har ju varit kristen i större delen av mitt liv och har en kristen uppväxt, så jag förstår vad du pratar om. Men jag har ju hittat andra vägar, så att säga, att förklara dessa ting. Och jag är ingen anhängare av Platon, men däremot så är det ju så att vissa saker är ju idéer som existerar i samrör med andra människor. Och vad vi anser vara rätt och fel blir ju inte relevant för att vi har en övernaturlig agent, utan det blir ju relevant därför att vi får negativa konsekvenser. Om det är så igen att jag gör någon illa utan att jag själv får betala något pris, så betalar jag ju ändå ett pris i vetskapen om konsekvenserna ifrån mitt agerande. Vi skulle inte vara förmögna att upptäcka vad Gud ansåg var rätt och fel om vi inte hade den här förmågan. Och när vi väl har den så kan vi förklara, alltså då blir Gud i bästa fall en onödig hypotes. Men i värsta fall så är det ju så att han är ju betydligt mer komplicerad än vad Russells tekan är. Han är ju snarare en hopplös hypotes som tusentals år har gått utan att vi egentligen har fått några vettiga argument för hans existens överhuvudtaget. Jag vet varifrån du kommer eftersom jag kommer från samma ställe. Det är bara det att jag känner att jag har lyckats övervinna det här. Jag behöver inte ha någon övernaturlig förklaring. Jag tror inte du förstår min fråga alltså, men jag tar inte upp det nu. Okej. Okay. Vi kanske kan hinna fånga honom snabbt. Jag vet inte heller om jag förstår din fråga heller. Men som en kommentar på det du säger, så det jag tror din poäng är att vi behöver liksom den här andliga övernaturliga dimensionen för att kunna grunda sann moral i någonting utanför oss själva, och det är helt enig med dig om. Alltså vi måste prata om något som är utanför oss själva när vi pratar om det som är sant moraliskt. Det finns ju många exempel på civilisationer som har haft helt andra tankesätt, och de allra flesta i de civilisationerna har tänkt på moral på ett otroligt annorlunda sätt än vad vi gör. Och det ger en väldigt utmaning för vad man säger ett naturalistiskt tänkande kring moralen. Hur vet vi att vårt tänkande om mänskliga rättigheter, om mänskligt värde som är relativt nya idéer, att det är sant och att de som ifrågasätter det har fel och ska kritiseras eller till och med straffas juridiskt? Det måste vi förankra i något utanför våra hjärnor och mänskliga civilisationer, och det kan man inte riktigt göra om det inte finns en gud som styr den processen, uppenbarar den och ger oss plikt att följa den. Då har vi kommit fram till vår sista fråga. Det blir jäklarmannen i mitten här som får den. Ja, det här är ingen fråga utan ett tillrättaläggande. Det togs upp här som ett argument att i sekulära samhällen så mår folk i genomsnitt bättre än i icke-sekulära samhällen. Och det kan man alltså inte ta som ett bevis för att det är just sekularismen som är orsak till det hela, utan det är bara ett samband man har konstaterat. Jag är statistiker nämligen och sysslar med att utreda skillnader mellan samband och orsakssamband. Och i ärlighetens namn så måste jag faktiskt ge Mikael rätt på den punkten, att det bara är ett samband som man har visat. Jag är en gammal tvivlare, så
Så får det bli att ni får kommentera det påpekandet från statistiken. Du har ju rätt, naturligtvis. Sen skulle jag vilja lägga på bordet att något som utmärker sekulära samhällen är till exempel religionsfrihet på lika villkor, där inte en viss religion premieras över en annan, vilket i sig är en kausal faktor till ett bättre samhälle. Men på det som kom upp här, på de exemplen som kom upp här, så har ju du rätt, eftersom där var det ju andra saker som orsakade. Och jag kan nämna bara när det är, som sagt, hamnar på bordet. Religionsfrihet är en idé som har promotats av kristendomen ända sedan begynnelsen. Och det man kan se är att upplysningsfilosofer och andra som hade de här tankarna var inspirerade av radikala protestantiska rörelser såsom anabaptismen. Så det finns en väldigt intressant länk som fler och fler historiker börjar diskutera, bland annat i England, mellan just kristet tänkande och vårt moderna tänkande om mänskliga rättigheter, demokrati och olika friheter. Då var det det sista vi får höra i mikrofon åtminstone av våra debattörer här ikväll. Jag tror att alla har fått någon form av fundering eller tankenöt som man kan gå hem och grunna på. Jag vill tacka er för att ni kom, för att ni ställde mycket intressanta frågor, och jag vill alldeles särskilt tacka Anders som har åkt hela vägen från Örebro för att komma hit, och lite också till Mikael, han jobbar i Örebro, så det är inte samma cred riktigt, men du har åkt bussen in från landet, så det ska du också ha stort tack för. Nej, men ni har lagt ner ett jättestort jobb på att förbereda och arrangera. Tack även Ronny. Jag ser här att det finns lite saft kvar till exempel som är svårt att spara på, så behöver ni en liten kick för att ta er hem, så tror jag det är okej med en liten påtår där. Annars så får vi tacka för oss, och så tycker jag vi ger en stor applåd till våra två. Tack så mycket. Väldigt, väldigt trevligt.